Högmontningen. Första perioden gör nummer 41, Lukas Jönstrand, mål med assist av nummer 8, Valdemar. Efter 8-10 i första perioden utökas Utrecht sin ledning till 2-0 genom nummer 21, Lukas Jönstrand, assisterad av nummer 62, Olle Lindström. Thank you.
Efter 11.48 klappas nummer 29 i utredning Elliot Sandlund för fordonsutrustning för fasthållning.
Efter 6.31 i andra perioden utökar sig till ledningen till 3-0 genom nummer 41, Lukas Jörgensson, utan att säga. Efter 7.31 drabbas hjärnan som nummer 97, Janna Kulter, ut 2.20 för bevakning.
applåd för förra perioden och andra perioden. Efter en av fyra i tredje perioden gör Järna 1-3. Thank you.
Efter 4 minuter utvisas nummer 2, Gärna Wilhelmback, 2 minuter för Tobin.
nummer 857 får nummer 7 i Södertälje. Lasse Söderberg.
då får det en minut av sista perioden. Thank you.